om du är anställd på Högskolan Kristianstad och börjar läsa en kurs på Högskolan Kristianstad så får du förmodligen ytterligare en inloggning. Och det är den inloggningen du ska använda för att komma in på dina kurser som student. Och då skulle man ju önska att man bara kunde öppna en ny flik och så var student i ena fliken och lärare i den andra. Tyvärr funkar det inte så, för om du öppnar en ny flik så kommer den fortfarande att känna av din lärarinloggning och du kommer inte in som student på dina kurser. Utan det du behöver göra är att öppna ett så kallat in-private-fönster. Och det är ett fönster som inte har någon koppling till vad du är inloggad i de övriga flikarna. Det gör du här uppe på prickarna och då väljer du att du vill ha ett nytt in-private-fönster. Och för att det ska synas lite extra tydligt att det här är frikopplat från resten så blir det svart. Och sen kan du bara välja HKR Bokmärken och HKR Canvas. Alternativt skriva hkr.instructure.com upp i adressraden. Och så kan du logga in här med din studentbehörighet. Lycka till med dina studier på Högskolan Kristianstad!